Här ska vi titta på lite olika diagram. Olika diagram. Här har vi tre olika diagram. Vi har någonting som kallas för ett stolpdiagram. Det kan vi skriva här. Ett stolpdiagram. Vi har någonting som kallas för ett linjediagram. Och vi har det här nere som kallas för ett cirkeldiagram. Och de här diagrammen, man kan ju använda precis vilket man vill. Men de brukar vara bra till olika saker. Just det här stolpdiagrammet, det kan vara bra att använda när man vill se, jämföra med varandra och se vem som har flest och så vidare. Just det här diagrammet, det visar alltså resultatet i en korvätartävling. På x-axeln så har vi vilka personer som har varit med. Det är Kalle, Bo, Stina, Kajsa, Erik och Sven. Och här har vi antalet korvar som de hann att äta på en viss tid. Och här kan vi se att vinnare i den här tävlingen blev Erik som då åt 5 korvar. Och då är det lätt att få ut det av den här typen av diagram. Så stolpdiagram använder man ofta när man ska jämföra antal mot varandra, så att säga. Här har vi ett linjediagram. Och här kan vi se att på x-axeln så är det olika dagar. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och på y-axeln är det någonting som heter temperatur i grader. Och här är något speciellt som vi inte har sett innan. Här är axeln lite ihopatryckt, liksom, precis som man tryckt ihop den. Sen har den vekat sig här nere. Och den börjar inte på 0, utan den börjar på 36 grader. Och det här är alltså ett linjediagram över febertemperatur hos en människa under en vecka. Och här kan vi säga att den här människan, när de tog termometern eller tempen på honom, så hade han 37 grader på måndagen. På tisdagen hade han 38 grader. På onsdagen hade han 40 grader. På torsdagen hade det gått ner lite grann till 39,5. Fredagen var han nere på 38 ungefär. Lördagen nästan 37 och sen planade ut mer. Och när man vill liksom visa ett sammanhang över tid, hur det hänger ihop, så brukar man använda ett sånt här linjediagram för att visa hur det här liksom som en kurva har rört sig över en vecka. Det kan vara till exempel, man vill beskriva ett förlopp över tid. Det kan vara till exempel aktiers värde, det kan vara ränta, det kan vara temperatur och så vidare. Men man vill beskriva någonting, hur det hänger ihop över tid, så att säga. Och använder man ofta ett linjediagram. Här är ett cirkeldiagram. Och i det här cirkeldiagrammet ser vi att det finns två olika. Och allt som finns inom cirkeln är 100%. Och vi ser det gröna, det är killar. Och det röda är tjejer. Och det här är alltså ett cirkeldiagram över hur det ser ut i förhållande till tjejer till killar i en klass. Kanske på byggprogrammet. Här i den här klassen finns det två tjejer. Det är en så här stor del av klassen. Och den här stora gröna delen, det är killar. Det är 14 stycken. Så när man vill titta på ett sammanhang i en grupp till exempel, hur det fördelar sig, så är ett cirkeldiagram ett bra sätt att använda sig av för att visa statistik överskådligt. Lite olika diagram. Stolpdiagram, linjediagram och cirkeldiagram.